Schippen. Willkommen auf der Szene, Fantastic Julia, Simon Schippen, Svensson! Vad fint, han blev alldeles rörd. Tack så mycket för att du skapade den plastiga kärleken åt mig. Det funkar ju verkligen. Fan vad gött här att få köra sista versionen av Tuff 2 för er. Var det någon som såg ettan, Tuff 1, som vi körde för ett år sedan? Ja! Oj, ganska många där. Ja, den heter ju inte Tuff 1 egentligen, den heter ju bara Tuff. Men så här, efterhand blir det ofta att man säger 1 då. Jag tycker man borde göra det med filmer bara direkt så. Såg du Lilja Forever 1? Kom den 2? Nej, men det var ju ettan i vilket fall. Så. Det var mitt aktuellaste exempel. Ted 1 kanske. Har du sett Ted 1? Det låter inte så bra. Ted 1. Men jag kände så att du behövde sin uppföljare på Tuff. För jag känner mig fan fortfarande tufft. Det är inte helt lätt att vara tuff när man... Jag har ju hunnit fylla 40 sen förra föreställningen liksom. Men jag kämpar på. Tycker det går bra. Jag är mest glad att jag inte fått någon 40-årskris. Så, vadå? Fan, vad elakt ska... Alltså, jag har inte fått en sån klassisk... Ni vet, man köper en motorcykel och blir ihop med en ung, snygg tjej. Jag är ihop med min gamla, vanliga fula... Eller hur? Så vanlig... Inte, ja, fan, jag menar, ingen motorcykel då. Fokusera på det. I alla fall. Nej, men däremot, precis när jag fyllde 40 så fick jag mitt andra barn. Så att det var ju ingen 40-årskris. Det var mer en sån 30-årskris för tjejer. Tjejer skaffar alltid barn när de blir 30 i sån panik. Så, jag måste ha barn. Det är så himla roligt att det är liksom sån jävla livskris de får. Sen när de mager och retar oss killar för att vi köper en motorcykel. Ni skaffar liv till världen. Det är fan en värre kris, tycker jag. Men det är klart, jag ska inte vara sån. Det är orättvist så att vi killar kan skaffa barn hela livet. Det kan ju inte tjejer göra. Dessutom är det orättvist att vi killar kan kasta en boll utan att se fånigt ut. Så det är dubbelt. Dubbelt bra att vara kille, kan man säga. Förlåt tjejer, jag kommer en del fråga mig ibland om jag hatar kvinnor. Det är väl, ja, hatar. Ja, det kanske, jag vet. Det är ett starkt ord, men okej då. Men i ärlighetens namn, ska jag vara helt ärlig, så brukar jag säga att kvinnor, det är min guilty pleasure. Det är inget man skryter om direkt, va? Men så där i smyg så kan jag ändå säga såhär, jag gillar dem. Det är gött. Men annars måste jag säga att det var så jävla fett att fylla 40. Alltså, ni som inte har gjort det, testa det. Fan vad skönt livet det har blivit nu. Jag är så himla nöjd med livet. Det mår så himla bra. Det är också roligt att jag hör nästan att det är provocerande som en vit, nöjd man. Nästan så jag provocerar mig själv. Det är ju intressant att det inte är lika provocerande att höra talas om en vit, nöjd kvinna. Eller hur? Då blir man mer förvånad. Så, va? Är hon nöjd nu, verkligen? Nej, hon ska ha en egen festival också. Det är klart. Jaja. När ska de nöja sig? Det vet man aldrig. Man får inte påstå att det går för långt. Men det var roligt att de bestämde sig att tjejerna ska få en egen festival nu i år. När det var en sån nyhet, det var många killar som blev provocerade. Jag blir ju inte det, för jag är så himla nöjd med livet. Jag vill också bara säga till de killarna, så bli inte arga för det. Det är en tjejfest. Det kommer inte bli kul. Det vet vi liksom. Vem ska spela på den festivalen? Beyoncé, är hon så mycket feminist? Jag tror inte det, va? Att hon kommer att få så swishpengar. Nej. Men jag blev mer så nyfiken på hur fan kommer det se ut. Tänk en sån stor provvallafestival och så 50 000 bara tjejer. För det ser helt sjukt ut. Vem ska sätta upp tälten till exempel? Ja, det är helt otroligt. Jag kan tänka mig så halvvägs från parkeringen in till tältområdet att det står så ölbackar som de bara släppt där. Så de sa, nu får du fan bära! Nej, just det, min pojke är lite här, fan också. Vem ska du bråka med hela veckan? Det blir ingen kul festival det här, ingen att bråka med ju. Ja, så kan det vara. Men i alla fall, jag är så jävla gött att vara nöjd med livet som är så 14. Jag såg på tv sån här G20-möte som det var någonstans. Det var sån G20-demonstranter som kastade gatstenar. Jag bara tänkte så, jag är precis som dem, fast tvärtom. Liksom. Att de är så, vi måste ju förändra samhället och jag är med som, nu har vi det som det är nu.
nu gör vi inga stora, för nu har jag anpassat mig till det här som det är. Så nu kan vi väl bara hålla i stenen liksom. Och det är ändå kul, för jag var som de för när jag var ung liksom. Jag var ju sån jävla punkare, jag kastade kanske inte gatsten och så. Men jag var ju fan nästan ändå så. Men nu är alltså, jag känner att det är nästan alltså, tvärtom känns det. Det är så himla bra, för de kastar gatsten. Jag kastar så intresserade blickar mot mötet. Så, oh. Hur kommer det påverka min plånbok? Så vi delar ju intresset för mötet, bara att det är lite på olika sätt som vi manifesterade liksom. Men jag var ju sån jävla punkare liksom, kastade inte stenar, men jag var ändå sån. Jag vet inte liksom när det flippade, när det vände. Jag tror inte det var plötsligt en dag, utan det hade bara gått långsamt så. Annars skulle det vara kul att se om de bara bytte så över ett ögonblick. De står där med gasstenen i handen och sa, nej men vänta, det här är ju fel. Det är då polisen slår till och bara, hahaha, där fick jag det. Ska aldrig tveka. Nej men jag var ju någon slags punkare liksom där. Jag lyssnar på Imperiet som Staten och Kapitalet. Det var så jävla bra låt. Nu, jag lyssnar ju inte på den så mycket, men jag är mer så nu. Staten och Kapitalet, vilken fin båt ni har. Hoppas att också jag har råd att köpa en sån fin båt. Så där är mitt politiska engagemang nu, att jag vill ha en båt. Det är ju min dröm i livet. Men när man är så himla nöjd med livet och har det så jävla bra som jag, så tycker jag det är viktigt att känna empati med dem som har det sämre, som kvinnor till exempel. Att det är synd om dem, så kan jag tycka ofta. Känner jag i hjärtat. Och Arman, sån jävla arbetarklasskille med pruttkudde på scen. Herregud. Känner man lite empati med honom liksom? Ibland är det svårt bara, känner jag. När det var den här orkanstormarna där i Haiti och de öarna där i Karibien, då tyckte jag fan inte ett dugg synd om dem. Det var, alltså vad fan var det, de bor i paradiset. De har perfekt väder året runt, så hade de dåligt väder i 2 dagar. Och så var det så, åh, skicka filt, fuck you! Skicka filt till mig! De hade inte stått ut här i 2 sekunder i vårt väder. De var så, åh, vad fan är det här? Jag fattar att de hade superduper dåligt väder i 2 dagar. Vi har liksom lite dåligt väder hela tiden. Det är liksom som att de sticker in nålar och så in. Helt sjukt. Det är klart att det var jättejobbigt för dem. Deras hus blåste ner och sånt. De hade inga hus. Men behöver de hus? Helt ärligt. Jag kan tänka mig att de gick runt som en sån kokosnötdrink. Åh, jag hade velat dricka den här på verandan. Det går inte. Får jag väl gå till stranden istället? Det går bra, det är. Vad fan ska de med filt till? Det är alltid att de ska skicka filt. Varför har de inte filt? Vad kan en filt kosta? 70 spänn, det kan inte vara mer. Köper de inte filt, så bara slog mig en dag. Så det är klart att de inte har filt, för de har ju aldrig upplevt den här känslan av att vara lite frusen. De vet inte hur det är. Eller det kanske någon gång känner sig frusna, men då gör de så här, ta ett steg ut i solen så. Nu känns det bättre. Så de vet inte vad filter, de måste få filt. Men om jag ska skicka filter, då ska jag fan brodera in så. Du! Utropstecken, 3 stycken också för att visa. Den här filten kommer ifrån, där använder vi de här varje dag, året runt. Inomhus! En del har 2 stycken. Skicka gärna tillbaka när du är färdig med den, tack! Filt. Ja, jag brukar säga så, jag älskar det här med stand-up. Jag har varit härligt att vara på ett turné, liksom lite synd att den tar slut idag. Men alltså, för jag brukar säga så, hade det inte varit för stand-up så hade jag varit död idag. Det är inte sant alls. ingen är. Det är bara något så jävla coolt liksom. Som en del säger så, jag hade fan varit kriminell och dö. Det som är sant är att jag hade varit död om det inte varit för antibiotika. Men det är ju en helt annan grej. Det gäller ju de flesta människor. Så det är inte så coolt. Men det är nästan bara musik och idrottar som brukar säga det. Om det inte var för liksom, musiken så hade varit kriminell. Då saknar jag alltid följdfrågan. Vilken slags kriminell hade du varit? För hade svaret varit pedofil? Jo. Hade det inte varit lika coolt va? Alltså, uff, det var ju tur att du hittade musiken då. Ja. Och i MFF-arnas fall så verkar det inte hjälpa. Jag kan bara tänka sig vilka jävla pedofiler de hade varit om det inte varit för Marilla till idrotterna. Men när det kommer till musik, det är nästan bara hiphoppar va? Som säger det. Hade det inte varit för musiken hade jag varit kriminell. Vad fan är det med hiphoppen som gör att folk slutar vilja vara kriminella? Det är något speciellt med den musiken. Är det rim? Att de upptäcker att saker rimmar.
Och så blir de gladare i sig, jag vet inte. De går in så fan matta, det rimmar på rappa nästan. Det tar vi. Fan skönt livet blev. Någon ringer bara, tjena ska de ut och råna en gammal tant? Nej, jag ska måla en elefant. Du har fått ett helt nytt liv nu för fan. Du fattar ingenting, det här med rim, det då vill man inte mörda längre. Alltså det är så att man inte tror på den där teorin att musiken räddar deras liv. Alltså om det skulle funka, då hade man ju vetat höra från någon annan musikstil också, va? Kanske någon symfoniorkester som sa det. Hade det inte varit för min obo? Jag var död idag! Min obo! Nej, men det är lite kul att åka runt med stand-up som jag hatar att uppträda i Stockholm. Fan vad Stockholmskomiker är dåliga, alltså. Det är sånt skit, särskilt de gratisklubbarna som man tvingas vara på, va? Och så är det liksom 2000 sådana pisskomiker i Stockholm. Och det enda de skämtar om alltid är tunnelbanan. Det är så, jag känner mig liksom utanför. Jag vet ju vad tunnelbanan är. Men alltså skämten är ungefär så här då, att jag är ihop med en tjej som bor längst ut på röda linjen. Och de vet publiken bara, och där står jag, vad är det för fel på folk som bor längs röda linjen? Är de, har de sett? Eller vilket ord man nu använder. Alltså jag fattar inte, det är så himla konstigt. Det var någon gång, det var en sån Stockholmskomiker som var här i Malmö, så pratade han med mig backstage. Han hade tunnelbanan själv, så sa han då att han ville dra det här i Malmö. Så sa han, du Simon, vad är motsvarigheten då till den blå linjen här i Malmö? Jag bara fattar inte vad han menar. Liksom. Så pratade vi lite, så fattade jag att han menade att det då var mycket invandrare på blå linjen. Så fick jag ju säga det. Alltså vi har väl inte riktigt det, för vi har inte apartheid här som ni har i Stockholm. Vi har ju folk med brun hy i stan också. Så det blir lite konstigt. Men kanske femmans buss, den går ut till Rosengård, det är väl ungefär vad du menar, kanske gissade jag då. Så drog han det skämt upp sig, ingen fattade, för det är jättekonstigt att översätta tunnelbana till buss. Klart det inte funkar, men det slog mig då att det är så roligt att Stockholm är vår huvudstad liksom. Men ändå är Stockholmskomikerna så jävla provinciella. De är riktiga lantisar liksom. Att det skulle kunna lika vara en smålänning som kom till mig och sa, Simon, vad är motsvarigheten till när kossornas mjölk surnar? Och de står och romar hela natten! Ja, du. Det är väl femmans buss då möjligtvis. Ljudvolymen då. Kan du testa? Ibland i Stockholms råd så har jag gett tillbaka lite och försökt liksom hitta på att jag också vill översätta ett skämt. Och säga så, du, vad är motsvarigheten där man hejar på ett fotbollslag och så vinner det allsvenskan man då? Har ni ingen motsvarighet på det? Ja, som jag var inne på innan, jag har ju två barn och jag är en tvåbarnsfar, så här ser vi ut. Det är inget konstigt med oss. Ja, tack så mycket. Det ser bra ut. Som ni ser en sån rubrik i någon tidning, så tvåbarnsfar mördade sin familj. Då kan det vara så här ungefär. Inte exakt så här hoppas jag, men vi ser ut ungefär så här, så att det är fint liksom. Jag pratade ju om min, jag vet inte vad jag ska kalla henne, hon som då är mor till mitt barn liksom. Det så stör mig så mycket, jag vill inte kalla henne min flickvän, för det låter som att gå på mellanstadiet, va? Och tjej, det låter ju helt pedofilt, det kan jag inte säga. Min tjej, det går ju inte. Och jag kan ju inte heller liksom gifta mig med henne bara för att få kalla henne min fru. Det är inte så romantiskt, va? Vill du gifta dig med mig? Så att jag egentligen ska veta vad jag ska kalla dig. Ja, vad fint. Så att just nu är jag inne på att jag säger min fru så här med citationstecken liksom. Och det är liksom en liten historia så att jag började så leta på olika namn. Ett av var inne på att kalla henne min älskarinna. För det tycker jag låter så fint liksom. Åh, det är hon jag älskar, det är min älskarinna såklart. Men det gick inte att prata med andra på det sättet liksom. Så jag ska fira jul hos min älskarinna. Hennes föräldrar ska bli superspännande att träffa dem. Oh, hela min älskarinnas familj kommer vara där. Ja. Min älskarinna är gravid! Nej. Det var inte kul, tyckte någon. Och sen är det också något ordet med att älska. Jag använder inte det så himla mycket, för jag tycker det är något äckligt med det. För det betyder ju också att ligga med, eller hur? Det är liksom så att folk säger, oh, jag älskar dig, ska vi älska? Så bara, jag hade nästan föredraget om det var liksom knulla-ordet som betyder både och. Då ligga med och tycka om.
Ja, men så prästen fick säga i kyrkan så, tar du den här att knulla i nöd och lust? I betydelse tycka om! Får han ropa till församlingen. Det gör de ju aldrig på giftermål då. Det är ingen som fnissar heller. De säger så, tar du den här att älska i nöd och lust? Och man bara... De ska älska. I nöd och lust ska de älska. Tager du den här att knulla i nöd och lust tills döden skiljer er åt? Då måste du sluta knulla henne, för att annars är det äckligt, vet du. Mm. Ja, det var konstigt. Men när hon då, min då... nej, men så då var jag inne ett tag på att jag skulle kalla henne min knullarinna då. För att det var det jag ville... Fan, men det låter också helt sinnesfullt, så det går inte. Så nu säger jag idag min fru. Det är det bästa jag har kommit på. Om jag inte pratar med en blind person, då får jag ju säga knullarinna då. Så att det ska... så att det inte blir missförstånd. Jo. Men jag kommer ihåg när hon var gravid då förra året liksom, med det här nya barnet som skulle komma. Och det var, jag vet, alla människor, inte alla men nästan alla, gick fram och liksom la handen på hennes mage så här. Och man sa, åh, vad är det för kön? Och jag bara, hon är gravid va? Så att då är det nog en tjej. Man har väl talat som transperson, men det här, men nu får du väl ändå. Men då venar de alltså fostret inuti magen, då tydligen. Vad är det för kön där på det? Så himla bisarrt att de var intresserade av könet på något som inte fanns. Vet du vad jag sa då till alla som frågade, vad blir det för kön? Då sa jag så här, du, det blir en pojke. För det kan man ju kolla upp nu. Rätt. Genom så hud och inälvor, eller vad fan det är emellan där. Kan man se det med den här nya grejen som heter ultraljud. Som en uppdatering från den gamla megaljud. När läkaren bara skrek in i magen. Jag tror det är en flicka. Den här metoden är inte 100% ska jag säga, men jag tror det är en flicka. Ultraljud är 100%. Fan vad man kan mäta grejer med det. Man ser allting, man ser hur tjockt skallbenet är. Man kan mäta, man kan se hur lång det är. Man kan se vilket kön det är såklart. Alltså, de räknar upp så många grejer. Man kan ju se om du har Downs syndrom. Barnet, om du har det så frågar de så, vill du döda det? Jag har inte fått, men de ställer nog inte exakt så va, frågar på det sättet. Som jag förstår det så frågar de, vill du behålla det? Men det är samma fråga. Det är, vill du behålla farmor? Nej, behåll inte henne. Hon har vi haft ett tag nu. Dra den plöjen. Nej, men fy fan vilken fråga får, vill du behålla det? Så jävla jobbigt det måste vara. Men jag är ändå lite glad då att fostret inte kan prata. För det hade varit vidrigt va. Man hade suttit där, vill du behålla det? Så hör man inifrån magen, snälla behåll mig. Nej! Jag orkar inte höra mer tjat nu. Jag lovar jag ska sköta mig. Mamma och pappa, vi har pratat om det här nu och vi har karriär att tänka på. Vi har inte tid att ta hand om ett jävla CP. Jag har inte CP, jag har Downs. Förlåt. Men som sagt så har jag ju två barn va? Och det andra barnet är 10 år gammal som jag har. Det är en annan tjej, vad heter det, människa som har, som är mamma till det barnet. Det är det senaste man fyller för att man inte vet vilka ord man får använda längre. Men det är alltså en annan mamma, kan vi säga då. Och hons föräldrar är flyktingar från Ungern. De flydde hit på 80-talet från den här fruktansvärda kommunismen där va. Men de flyttar till Malmö för de gillar kommunism lite. Det är så, jag står inte ut med kommunismen som är här, men jag vill ändå ha det lite grann. Så de flyttar till Malmö då va. Så att det gjorde att hon var då andra generationens invandrare. Vilket gör min teoria son till tredje generationens invandrare. Han har till och med ett sånt jättekonstigt efternamn, så C och Z och Y och så de jättekonstiga invandrare bokstäverna. Som vi inte använder. Vi har ju de sista där i bokstäverna och Ö har vi, men de andra precis innan där. De använder ju inte vi, eller hur? De har han i sitt efternamn i alla fall. Och det märks, det är lite tyvärr så att han får utstå väldigt mycket strukturell rasism. Hemma, mest. Ola. Men om det är någon som har glömt så ligger smulor och boj framme, då skyller jag på invandraren, det gör jag. Jag skäms, det är fan alltid invandraren också, så det är ju fan ofta rätt de här fördomarna va.
Men han är väl lite skojig sådär. Vi har alltid haft en lite speciell relation. För jag har aldrig kunnat låta honom vinna i sådana vi spelar fotboll eller spelar fel. För jag är sån jävla vinnarskalle. Jag står inte ut med att förlora. Och vinnarskalle har jag precis börjat kalla mig. Egentligen sanningen är ju bara att jag är dålig förlorare. Men visst låter det bättre att säga vinnarskalle. Ja. Jag vill någonting, eller hur? Så att det, jag använder det på andra ställen också. Jag säger inte att jag är dålig i sängen. Jag säger att jag är komma för tidigt skalle. Ja. Jag är nyfiken och säger, men okej, han vill någonting eller? Säger i alla fall. Men i alla fall, det har varit svårt. Vi spelade Alfa Pet för ett tag sedan. Och då tänkte jag så, fan, ska jag försöka låta honom vinna här nu? Och vad det var svårt. Vilken tur han hade. Fick såna långa jävla ord på de här trippelbokstäver och sånt skit. Åh, vilka poäng han hade. Jag märkte liksom att det kokade, men du är så himla irriterad. Och sen så såg jag hur jag plötsligt fick jag bokstäverna K, O och T. Och så jag tänkte så, tänk mig hade lagt dem. Och så gjorde jag det. För att det var en sån jävla trippel O, trippel, alltså där, jag minns inte, jag tror jag fick 50 poäng för de tre bokstäverna. Jag kunde inte lägga det alltså. Och sen så vann jag den matchen, då var det inte så kul ändå att vinna mot en 10-åring. Visade sig. Men, och det skrämde mig också lite så efteråt att jag blev lite rädd för mig själv. För var går min gräns? Alltså om jag lägger kåt med min 10-åriga son. Hade jag lagt analsex? Jag vet inte helt ärligt om jag, det kanske jag hade gjort. Tänk så, hade jag lagt ordet neger? Jag använder inte det och tycker inte, och framförallt inte inför mig. Ni kan nästan fundera på det själva om ni hade spelat alfabet på jul med hela familjen. Om ni hade ni lagt neger? Om ni hade fått 100 poäng? Det filmas också så folk får se vad ni håller på med. Ja, ah, för fan, ni som tänker, jag hade inte gjort det. Ni är inte vinnarskallar. Det lovar jag. Och ni som tänker så, jo, men jag hade nog fan lagt ner. Ni kan tänka så, jag är inte rasist. Jag är bara sån vit maktskalle. Jag vill så. Ja, mitt nya barn jag håller på är ju liksom ett år gammal ungefär nu. Och då har många frågor som jag ska vara föräldraledig. Och min fru säger att jag ska vara det. Och problemet är att jag vill inte. Jag vill så himla lite vara föräldraledig. Men problemet är att jag vill inte heller motsatsen. För då är man ju världens största douche. För det är så att staten säger, jag har fått barn. Då gör vi så att du får 80% av din inkomst. Och så behöver du inte jobba någonting. Och bara, okej. Vad är haken då? Nej, det är inget särskilt. Du måste umgås med din familj. Tack, nej, tack. Kan du ta din 80%? Så jobbar jag hellre med 8-6 varje dag. Sånt svin vill man ju inte vara. Så att det är så jävla sits jag hamnat i. Och det är inte det att jag inte gillar mitt barn. Det är bara att jag vill inte vara med någon människa 24 timmar om dygnet. Jag tror inte det är bra för någon alltså. Så nu sitter jag i den här jävla knipan. Det hade varit bättre tycker jag om de tvingade mig. Staten sa så som de gör med lumpen nu. Att så, ja, du ska fan göra militärtjänst ett år. Och det hade varit heta så. Du ska göra hemtjänsten ett år nu. Fick man säga till sin chef så. Ja, men jag ska göra hemtjänsten. Jaha, där ser man. Så är ju lagen. Fan, jag hade respekterat de männen som vägrade. Hellre sitter i fängelse ett år. Jag var ju med om det. Det var ju att mitt kontor blev rånat. De stal min datamaskin. Så himla arg jag blev över det. Kan ni föreställa er att ni har ingen datamaskin? Vad gör man? Det var också mitt kontor. Det såg helt sjukt ut. Vad ska man satt med? Visst, vad ska jag göra nu? Ska jag ta en penna? Ett kontor utan datamaskin, det är ju bara ett rum liksom som... Helt meningslöst rum som jag betalar massa pengar för varje månad. Men i alla fall då skulle jag, vad heter det, jag tänkte jag skulle få försäkringspengar så jag kunde köpa en ny datamaskin då. Och då sa de ju, du måste polisanmäla det först då för att jag ska få. Så då gjorde jag det också och sen så då så mejlade jag, eller vad heter det, skickade in till försäkringsbolaget. Då visade sig att jag hade ju ingen försäkring. Så att nu måste jag fortsätta inte ha en försäkring i 15 år. För att tjäna ihop den här datorn som jag köpte nu. Det där kan liksom vara pågå hur länge som helst, tänker jag. Ju fler gånger jag blir varnad. Men i alla fall, så polisanmälde ju det. Vilket jag inte hade tänkt göra liksom. Men jag tyckte, men det kändes så kul ändå. Men då fick jag ett brev från polisen bara några dagar senare. Bara fan vad snabba de är, va? Men då stod det ju tyvärr så att vi har lagt ner utredningen. Då det är omöjligt att lösa det här fallet. Det är uppenbart att det inte går att lösa. Eftersom det inte finns några vittnen. Och det förstår man väl lite grann att det kanske är svårt. Men jag hade ingen aning att det var så polisen jobbade.
att de är så, har du någon stulit din dator? Vet du vem som gjorde det? Nej. Men då kan väl inte vi göra någonting? Tror du vi är spåmän eller liksom att vi frågar kaffe, så vem var det som stal Simons datamaskin? Nej, det gör vi ju inte. Vi lägger ner fallet. Helt otroligt. Och i sådana här sexualbrottsfall är det ju ännu värre. Du sa, vet du vem som gjorde det? Ja. Har han erkänt? Nej. Men då kan vi inte heller göra någonting. Herregud, det vi behöver är veta vem det var, och så ska den erkänna. Annars så jävla soft var polis alltså. Himla härligt. Men tänk på det, så fattar man hur overkliga polisfilmer är. Helt otänk om Beck hade varit liksom verklighetstrogen. Så jävla tråkig den filmen hade varit. Det hade liksom börjat så Beck, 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 stora bokstäver Beck liksom, den här introduktionen va. Och sen så klipp in till ett kontor där Beck sitter vid ett skrivbord och vid en telefon, så på skrivbordet sitter han där och röker va. Kanske lyssnar på klassisk musik eller vad de gör. Så ringer det i telefonen och han bara, hej Beck, hej Beck, det har begått ett brott. Aha, vet du vem som gjorde det? Nej. Då kan jag inte hjälpa dig. Nej, nu sa jag det fel. Så här är det, förlåt. Beck, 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 Beck. Så, och så sitter Beck där vid ett skrivbord och en stor telefon och du vet det där, röker och så. Och så ringer det så, hej Beck, hej Beck, det har begått ett brott. Paus för reklam. 20 minuters nyheter, tillbaka. Vet du vem som gjorde det? Nej, då kan jag inte hjälpa dig. Slut. Vilken bra film. Hoppas det kommer en uppföljare. Så gör det ju det såklart. Beck 2, Beck 2, Beck 2. Skitstora röda bokstäver nu vet ni. Där ser man Beck sitter vid ett jättestort skrivbord. Det här är, de har större budget nu vet ni. Ganska stor modern telefon har han också där. Sitter och röker två cig. De har inga gränser nu för budgeten. Nu gör vi slut på alla intjänade pengar som vi gjorde från ettan. Och då bara det ringer i telefonen. Han bara, Beck 2, hej Beck 2. Det har begått ett brott ju. Jaha, vet du vem som gjorde det? Ja, jag vet vem som gjorde det. Oh, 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 har han erkänt? Nej, då kan jag inte hjälpa dig. Slut. Det var ju som mycket skitsnack om Malmö just, men sen så har det verkligen, nu är det hela Sverige som har fått en dålig bild, särskilt efter Donald Trump började prata om last night in Sweden. Och då tyckte jag det var så roligt att alla i Sverige började bli så, vadå, här händer ingenting. Och började ge som motbild och bara så, vad är det, jag fiskar, det händer ingenting. Alltså, jävla idiot, har aldrig blivit mobbad. Trump är en mobbare, man ska liksom inte ge motbild till mobbare, då får de bara ännu mer luft. Herregud, jag gjorde det när jag gick på högstadiet, blev så högstadiemobbad. Så Simon är kär i Marianne, ropade folk va? Och då skulle jag ge motbild. Och nej, det, bilden är att jag inte är det. Funkar ju såklart inte, för de bara, jaha, varför är du röd i ansiktet då? Ja, jag vet inte. Det är så jävla bra argument det, varför är du röd i ansiktet? Det skulle man fan använda på brottslingar generellt. Nå, Virtanen, varför är du så röd i ansiktet då? Han bara blev ändå rödare. Ja, då skulle jag vilja säga, herre åklagare, domare, att bevisföremål ett av den åtalade ser ut som en tomat! Ja, men då är det nog han, va? Ja, det kan vi nog vara rätt säkert på. Man ska inte ge motbild. Det jag skulle gjort då var bara säga så, ja, det är väl klart som fan jag är kär i Marianne. Är inte du det? Är du bög eller? Ja, fick man säga på 80-talet när jag växte upp också, så det var lugnt. Men också om man blir retad för att vara bög, då ska man bara säga så, ja, det är väl klart jag är bög, va? Men inte du, vill du bli ihop med en tjej? Ska du sitta där och prata kattungar och handväskor eller? Bög ger man tillbaka då, va? För det är ju fruktansvärt bögigt att vara ihop med en tjej egentligen. Att stå ut med det tugget. Nej, men så att det störde mig väl lite, den historien och så. Men annars vet jag inte liksom, alltså folk, tycker ni om Malmö? Jag vet inte. Vad är det att gilla med den här stan? Den är lite ful, lite kall. Det är roligt, alltid kul med folk som ska försvara det. Man säger, jag älskar Malmö. Låt höra nu vad du har för argument. Men det var, jag läste Anna-Lena Brundin var i någon artikel i tidningen. Hon hade argumentet så här, att Malmö är så himla härlig stad, för här finns så många olika kulturer. Här finns 267 olika språk pratas i Malmö. Och så sa hon, det är nästan som New York. Och jag visste inte, finns det så jävla många språk? Det är rätt coolt ändå. Men att hon jämför med New York tycker jag var roligt, för det är inte därför folk åker dit på weekendresor, va? Att folk älskar så många. Jag ska minst åka dit och lyssna på det senaste språket från andorna. Man kan höra någon annanstans från New York. Hon är lika kan säga så här, Malmö, vi har väldigt mycket asfalt. Ja, det är nästan som LA tycker jag. Att, vi har
asfalttrottoar. Jag har ett problem nu för tiden att alla har så mycket åsikter. Jag har så jävla svårt att få ha en. För att jag byter hela tiden åsikt om jag hör ett motargument. Om jag hör en åsikt, jag fan vad bra. Och sen så dagen efter har någon skrivit en motdebattartikel. Och bara, oh, fan, nej, det var ju så jävla mycket bättre. Och det sämsta för mig är att titta på en debatt. Man är med så, ja, ja, precis så håller jag med. Och sen bara, nej, oh, pff, man är idiot ju. Fuck you med dina åsikter. Och sen bara, nej, vänta, nu är oh, så. Och sen så håller det på så. Skitjobbigt. Sen när jag liksom är hemma ibland så, och får som en åsikt i huvudet, så vet jag inte om den är bra eller dålig. Då har jag ett knep där jag testar åsikten genom att säga den med fånig röst. Och om det fortfarande låter bra då, trots att jag säger det med fånig röst, då tror jag det är en bra åsikt. Så man kan testa så liksom, jag tycker män och kvinnor ska behandlas lika. Det lät inte så bra, va? Mm. Inte när man säger det så. Ja, till exempel. Men jag provar mig fram med lite olika åsikter. En som jag har skaffat mig nu nyligen, som jag tycker att man ska förbjuda, jag tycker inte så mycket man ska göra annars, men det här är jag fan stark i min tro med, att jag tycker fan man ska förbjuda cykelhjälm. Det är så in i helvetes fult, va? Det förstör stadsbilden med ni som kommer cykla med den jävla krukan på huvudet. Om ni inte kan cykla får ni fan gå. Och så, man kan bli påkörd av en bil. Ja, det kan du om du går också. Du kan bli påkörd om du sitter i en annan bil. För fan, du kan inte gå runt med hjälm hela tiden. Ta av den nu. Förbjud fula jävla hjälmar. Ja, ja, ja. Sen har jag en annan åsikt. Inte som en åsikt, men som en grundfilosofisk inställning, va? Som jag inte, jag har lite problem att få med mig folk på. Men det är att jag tror inte på fenomenet mjäll. Inte mer talas om det, men mjäll, så vet jag förstår det då. Jag har aldrig sett det, jag har liksom haft det själv. Men folk säger så, ja, men det är hud på axeln. Bara, ja, det har jag i så fall. Men det har ju alla då, va? Eller? Det är konstigt att man inte har hud på axeln. Så att min enda relation till mjäll är den här mjällshampoo-reklamen som var för länge sedan. Det var en kille som hade så stor frisyr, gick och viftade på håret så här. Och så sa en kompis till honom så, va, använder du mjällshampoo? Du har ju inte mjäll. Och han bara, nej, just det. Va? Varför i helvete använder du mjällschampo då, din idiot? Jävla sjuk, liksom man skulle säga så. Va? Använder du cellgifter? Du har inte cancer. Nej, just det. Men lägg av med det då. Du är jättekorkad att ta cellgift. Nej, men har du en galgefitta? Du är inte gravid. Nej, just det. Va? Vad tufft skämt, ja, det får man fan säga, att jag vred upp volymen högt på den här tvåan, ännu tuffare än ettan. Ja, en bra åsikt som man kan ha, man vet att man inte får mothugg, det är bara att säga att man inte gillar Donald Trump. Det är det lugnaste, ingen kommer bli arg på dig, så det är ju härligt. En del säger så att han är rasist, och så. Jag vet inte, är han det? Ja, det är möjligt. Jag tycker fan alla i USA är rasister. Fy fan vad de snackar raser hela tiden. Det är, alltså, som svensk blir man helt... Jag såg den valvakan när Donald Trump och Hillary där möttes i den tävlingen. Fan vad det... Alltså jag tror jag blev rasist då. För att de snackar bara raser. De hade skickat in en svensk reporter som stod utanför en vallokal. Hade tagit del av en liksom, förundersökning. Liksom, hade kollat lite hur det skulle gå. Då sa han så... Ja, det verkar som de svarta har svikit Hillary Clinton. Och jag bara... De svarta! Vi var överens, vi skulle rösta på Hillary. Så kommer de svarta! Vi i Sverige kollar inte det, vad de svarta röstar på. Det var roligt i den valvakan att se det. De frågar så, jaha, Panetoz, vad röstar ni på? Oh, de svarta sviker Moderaterna, ja. Ja, där ser man. Det är konstigt. I Sverige så håller vi håller koll på vad kvinnorna röstar på. Du vet ni, de brukar säga så. Sverigedemokraterna har svårt att locka kvinnor. Och alltid de säger det så brukar jag tänka, jag förstår precis hur det är. Man lockar och plockar. Och kvinnorna bara, nah. Vad händer här? Alltså kvinnor är som katter man träffar utomhus. Man säger, gud. Ja, men kul då. Och så bara, men spring inte iväg då! Jag ska bara klappa dig för fan, jag ska vara snäll! Hoppar upp på ett träd och tittar misstänksamt på mig. Kvinnofallet skriver en MeToo-artikel. Jag ska bara vara snäll.
massor med kvinnor. Vad var jag? Valvakan då, ja. De sa, det var inte bara de svarta då som hade svikit till Clinton. De sa också så här: de spansktalande kan avgöra valet. Tänk dig i Sverige. Jag vet inte ens vem de är. Jag får liksom inte upp en bild. Ska de ta så spansklärare? Det är de som avgör valet. Nej, men fan vad skit. Tänk som valvakan och bjuder in så Gonza Blatteskånska från Advance Patrol. Han kanske. Han får sitta där och bara: hej mannen! Ja, hej, hej, hej mannen då. Ja, hej mannen! Ja, hej Gonza. Lugn. Vi vill bara veta vad ni spansktalande röstar på. Brunt eller grönt mannen! Spännande var det. Alltså, brunt eller grönt. Ja, hörrni, nu behöver vi närma oss slutet på det här, men det kommer en ganska viktig historia nu om, ja, vad ska man säga, hur jag upplevde att bli 40 när jag bara vaknade en morgon strax efter jag hade fyllt år där, och så bara kände jag ska fan köpa en kudde. Det ska jag unna mig nu när jag är 40 år. Jag har haft samma gamla kuddar, jag tror jag fick dem av mina föräldrar när jag var liten och bara tagit med mig i olika flyttar. Platta jävla kuddar, jag har liksom lagt upp tre för att kompensera. Så himla dumt, varför köper jag inte bara en kudde? Och så blir jag lite glad i kroppen, så idag ska jag köpa en kudde. Jag har aldrig gjort det, men vad finns det kuddaffärer? Jag frågar mig, jag vet inte, för googla lite kuddaffärer, fanns inga kuddaffärer. Men så tänkte jag, triangeln, det köpte sånt där, de måste ha en kuddaffär, tänkte jag, för de har ju fan allt där inne. De har en affär som säljer bestick. Den serverar. Vem fan köper bestick? Sitter du så bara, oh älskling, köper du gafflar också när du är där? Du var helt utsliten nu, får inte upp köttbullarna. Det är bara helt platt ju. Ja. Och du köpt skedar också, för de har ju plattat ut nu genom många års sopätande. Slits de ju och platta så man får inte upp soppan. Jag tror aldrig det har hänt. Någon köper bestick. Och ändå finns det, va? Så då tänkte jag, där måste finnas en kuddaffär. Så jag gick in på triangeln, gick förbi bestickaffär. Och mycket riktigt hittade jag en kuddaffär där en bit in. De säljer ju tecken och skit också, va? Men ändå blev jag glad att jag hade hittat den. Och då kom det fram en expedit direkt väckt och bara, behöver du hjälp? Och jag bara, nej tack. Jag ska köpa en kudde, jag ska inte flytta en soffa. Då ringer jag. Visst är det sjukt med expediter i klädaffärer som alltid frågar om man ska ha hjälp. Vad ska jag hjälp med, idiot? Ibland så ger jag tillbaka och säger ja! Jag har glömt vad jag gillar för kläder! Vad är min favorit för hjälp? Kan du hjälpa mig betala också för jag ger pengar? Jävla galningar, ska du ha hjälp? Herregud, men i alla fall, jag behövde inte hjälp. Jag gick in där liksom, hade liksom en kuddhörna när jag såg liksom sängaffären, kanske det var egentligen då. Massa olika sorters kuddar. Det var inte lika krångligt att köpa kudde som det är att köpa skor på stadion. Fan vad de har skor. Liksom höga väggar, långa väggar. Det är ett stort jävla, liksom, vad heter det, gymnasiesal. Det heter det inte, det heter idrottslektionssal. Det heter det, va? Gymnastik. Jo, det är säkert. Men skit i det, fan vad skor, va? Men de har ju delat in det för att det ska vara lättare med olika skyltar. Att det står så outdoor, ifall man ska vara utomhus med dem, va? Så kan man köpa dem. Eller så har de så walking, ifall man någon gång ska gå. Kanske man gör liksom till själva springstället, så det är bra att ha dem walking. Och sen har de ju också då sneakers, ifall man då ska smyga sig på någon och skrämma dem! Och de bara, jag hörde ju inte dig för du har sneakers. Så var det inte i kuddaffären, va? Det var inte så sleeping och pillow fighting. Soff. Så var det inte. Soff. Mm. Nej, det var liksom bara kudd. Men ändå lite olika sorter då som man fick välja på. Och jag valde det lite olika. Till slut så var det ganska enkelt val, va? Jag valde en kudde fylld med torterad fågel. För jag har äldre täcke hemma fyllt med torterad fågel. Sover så himla gott med det, va? Jag har en bur med torterade fåglar bredvid sängen. Till och med veckaklockan är jag så, torterade fåglar, gud. Vilken underbar morgon. Tänker jag. Så det var ganska lätt val. Jag tog den här kudden då med mig till kassan. Jag tror den kostar kanske 800 kronor. Svårt att avgöra om det är mycket eller lite.
Han har köpt en kudde liksom. Man kan säga, vad dyr eller vad billig, ingen aning. Men det var det i alla fall. Men då, det sjuka där va, då sa han så, det blir 800 kronor. Och sen så la hon till, sov så gott. Helt sant, så jävla läskigt va. Att de har liksom en hälsningsvar som beror på vad de säljer i affären. Sov så gott. Alltså det är min sån mardröm ju. Annars när man köper så toapapper på ICA. Att de är så här, det är 40 kronor. Jag har en trevlig runk nu då. Nej! Jag ska bajsa! Jag är jättebajsnödig! Får bli de sista åren på den här föreställningen. Tack för att ni är kom. Simon Chippen Svensson!